Att gå i en studiecirkel har betytt mycket för många kvinnor genom åren, där man har fått lära sig allt från astrofysik till stickning. Hör Kristina Götterström, för detta vd på SVT och journalist, berätta om detta i sin spännande föreläsning här om kvinnorna runt sjön Björken och deras längtan efter bildning. Varmt välkomna!